Yes, jag men Christer Nylander från Liberalerna, ordförande för kulturutskottet. Välkommen till Parasportgalan. Hur känns det att vara här? Det är jätteskoj och det ska vara fantastiskt att se vilka som får de olika priserna. Spännande, det finns ju massor med riktigt duktiga idrottsmän här så det ska bli spännande. Vad har du för förväntningar på kvällen skulle du säga? Ja, jag har rätt stora förväntningar på att det ska vara en trevlig stämning men också att vi ska få se rätt många av de riktigt duktiga idrottsmännen som vi har. Om vi kollar lite bredare, parasporten i Sverige, hur ser du på den? Den är väldigt framgångsrik, den är väldigt bra. Den är också ganska stor och växande och det tycker jag är väldigt positivt. Jag tycker att vi ska försöka jobba med att fler ska bli engagerade i detta och att också politiken blir mer engagerad i detta. Vad skulle du säga att den bidrar med i samhället? Glädje, men också väldigt mycket omtanke och en organisering av samhället som jag tror är jätteviktigt. Den gemenskapen som finns i idrottsvärlden måste ju finnas för alla människor. Där bidrar parasporten precis som alla andra idrotter väldigt mycket med. 2021 så är det ju klart för Special Olympics World Winter Games då i Östersund och Åre. Och en folkhälsosatsning i och med det. Hur stort tycker du det är? Det är väldigt, väldigt stort och det är så himla skoj att det blir av. Jag ska försöka åka dit och vara så mycket som möjligt. Och jag tror att det kan bli en liten puff för idrotten som helhet i Sverige och det ser jag verkligen mycket fram emot. Vad kan man göra, hade du sagt, för att kunna att ni kan hjälpa för att puffa det mästerskapet lite extra liksom? För att ha nytta av det då? Så att... Ja, men att prata mycket om det. Det handlar ju rätt mycket om att använda de möjligheter som vi har. Prata om idrott och prata om alla idrotter och också parasporter såklart. Så att det, vi måste prata mycket mer om detta för att berätta hur viktigt detta är och hur bra Sverige är. Underbart. Tack så mycket och ha en trevlig kväll. Tack ska du ha. Tack.